Modellen som Volvo använde var ju väldigt mycket att det skulle lika en dåtida amerikansk bil. Kanske var det lite mindre. Och då var det alltså annars och ansikt i Volvo-funktion. Och några barn som körde av den mycket användande och tunga Volvo från 1922. Där står det att starta. Nu har vi en gammal klassiker, en välkänd bil, Bettina Nilsson, med Willy Snout, 70A, från 1927. Vi kan se en utveta med den vågen som nu fick. Och Bettina, han har ju kört ett rally, han har varit person, veterinärveteranen. Den köptes av en handlare i Norrhöga. Det kostade hela 14 000 kronor.
Det var ungefär detsamma som en 6 stycken P2. Då skulle man kunna få för samma pris. Men det som var bolig är att det är slidmotor där, det vill säga att de saknar den tiden. Och det är att det är en kostning mellan en förbränningsmotor och en ångmaskin. Det är att sliderna fungerar ungefär som på en ångmaskin. Den hamnade efter tåget i Kålsta. Och via Davidsson så togs den en hand av Värmedal som blev Tias pappa. Och de har faktiskt kört, det har ni hört med, alla rallyn utom två på 42 år. Så de har börjat kört detta rally i 40 år. Det skulle väl nästan vara värt en applåd. Ja, 40 år med Lille Snark. Varsågod och starta, lycka till i år. Så har vi en